ungefär det är långt här är. Hejsan allihopa och glad påsk. Och jag ska spela The Only Okay iToy. Och om ni har okej, jag går in hit. Men grejen är, när man var liten när man spelade iToy, då trodde man att man skulle springa när man sprang. Fast nu kan man ju bara gå runt så här med armarna. Men när man var liten så var man ju ung och dum så. Men jag tänkte spela den nu för jag är så cool. Ja, jag syns här. Kolla vad de gör. Kolla vad de gör! Men hjälp! Hjälp! Men hjälp! Vad bäst jag gör! Jag är starkast! I don't think so! Vad gör du? I'm dancing. Zoomar in på mig nu. Okej, på måndag då blir jag Sweet 16. Jag fyller år när den här vloggen kommer upp. Hej då! Hej och min röst är i. Men nu har jag vaknat och duschat och sen har jag lite efter ett påskägg och så här ser det ut. Så här och vill ni veta vad som är inne i det? Jag vet att ni vill. Ni kan gissa nu vad det är i. Det är mina favoritgodisar bland annat. De här är mina all time favorites. Jordgubbar. Godisfavoriter. Sen så blir det annat lite såhär gott här. Och sen vill ni veta vart de var någonstans? Ja, det vill ni. Jag hittade mitt påskägg i min lilla sak här. Mhm, så clever är jag. När jag gick runt och letade över hela huset, typ såhär övervåning och så. Sen hittade jag den och så. Vi ska inte lyssna på något skatt i grottan. Men jo, den är ju bra! Bamse, skatten i grottan är bra. Den kan jag utan till. Vart? Där borta. Oh my god, it's a cat. Det är skönt att sitta här ute i solen. Ja, där. Nu blåser det så blir det lite varmt. När är det fängen? Okej. Nu kommer det. Snart kommer min låt. Tyst nu, Lea. Alla tyst. Nu. Lite sådana intro. Nu tror jag kommer igen. Alltså, det här måste bli den nya intro-låt. Ja! Det är bästa låten alltså. Nu sitter Selma i Daniels massagestol. Man måste inte bli så här kanske. Mode. Jag får huva också. Hej. Idag har det varit en bra dag. Och jag var på kyrkan nu. Och det var ungdomssamling. Och vi körde solstar och blev sen väldigt hes. Usch.
Trövligt. Men jag kollar på The Bible nu, men det är slut. Tyvärr. Så jag hann bara kolla typ 10 sekunder. För jag trodde att det började 12:00. Men det gjorde det inte, så surt. Och här har vi godis. Och jag har redan egen, men... Här sitter jag och myser och håller på gladiatorerna. Och det är soligt. Det är därför ni inte ser oss. Så då har man den här. Fast ni ser ingen nu heller, ni ser bara mig. Eller jag vet inte hur det såg ut, för jag ser ingenting. Ja. Men jag var hos mamma och morfar och äter mat och bla bla och kom hem nyss. Och nu sitter jag och kollar gladiatorerna såklart, som jag sa innan. Jag ska göra någonting för jag känner att jag inte orkar göra något. Så jag ska vara hemma. Men det blir väl kul det också. Mm. Är klockan mitt i natten? Nej, klockan är 10:15 och snart så börjar The Bible. Och jag gör i ordning lite hur jag ska ha det. Jag ska visa mig mitt täcke och kudde. Och så. Och jag vet inte om jag vill ha någonting. Jag bara kollar mig. Men grejen är att det låter jätteläskigt. Lyssna. Det kanske inte hörs, men om det hörs så det är väldigt creepy. Så fett. Och... Nej. Alltså hela den här dagen gick ut på att jag hostade typ 5 minuter efter varje hostning. Alltså det var skitdryg. Men jag hostade och så gick jag för 10 minuter så hostade jag nästan så bara. Men nu hostade jag hela tiden. It's so annoying. Yes, it is. Och... Vinter, jag vill... Oh, jag vill...